Men först ska det handla om storebrorssamhället. Ni vet George Orwells skräckvision av staten som ser och hör allt. Det kom inte 1984 som Orwells bok hette. Men frågan är om det inte är på väg nu. USA har redan infört ett omstritt globalt avlyssningssystem. Men här i fredliga Sverige, här spionerar man väl inte på vanliga medborgare. Ja, Kalla fakta kan ikväll visa att även Sverige har en övervakningscentral som arbetar under stor sekretess. Ingen kontrollerar vem de lyssnar på. Det handlar om Sveriges hemligaste spionorganisation, FRA, Försvarets radioanstalt. Som nu riktar in sig på att kunna avlyssna alla samtal vi ringer och alla mejl som du och jag skickar till och från Sverige. Jag är lite rädd för att de här trålarna som kastas ut över hela världen, att de kan vara för finmaskiga. Och att man fångar där med en massa små oskyldiga fiskar. Och då får vi naturligtvis läget att det finns människor som har sett exempelvis min datorpost som inte jag alls avsåg att de skulle se. Läser ni vanliga svenskars mejl? Ja, alltså, jag kan inte gå närmare in på detaljerna. Detta är den svenska statens stora smyglyssnande öron. Dygnet runt står de spetsade mot varsin satellit någonstans där ute. Men ingenting på platsen avslöjar att det är avlyssning på högsta nivå som pågår mitt i västkustidyllen. Och det som fångas i de enorma tallrikarna är telefonsamtal, fax och internettrafik. För de som huserar här är Försvarets radioanstalt, FRA. Landets mest avancerade och hemliga underrättelsetjänst. Jag kan bara säga att vi spanar på internationell trafik precis som vi har gjort sedan 1940-talet. Och jag kan inte gå närmare in på hur vi bedriver våra spaningar. Det blir en operativ fråga. Internationell teletrafik, det kan till exempel vara när du kollar din Hotmail. Och vad FRA gör är att spana efter nya fiender i de kanaler där även din e-post går. Nya fiender som är svåra att känna igen i de floder av information som dag och natt fångas in här och söks igenom av FRAs superdatorer. Den gamla fienden, Sovjetunionen, var desto lättare att känna igen. De hade ju enorma styrkor. Varje vecka i 10-20 timmar flög regementesvis alltså med dessa stora bombplan. Och de var ju väldigt påtagligt nära alltså. Ändra kurs och på 5 minuter så var de på Gotland alltså. Erik Rylander arbetade på Försvarets radioanstalt i 39 år. De sista åren satt han i ledningsgruppen. FRAs spanare följde det kalla kriget från första parkett. Och kunde se när temperaturen höjdes i Europas krishärdar. När Pragborna 1968 reste sig mot Sovjetväldet kunde FRA se hur ryska trupper i Kaliningrad och Östtyskland började röra på sig. I augusti kom den sovjetiska invasionen. Och så ser den här signalspanaren. Det här är faktiskt ett exempel ur verkligheten. När han ser då på sitt oscilloskop där morgonen, vad mycket flyg det är igång här nu, det är plötsligt sådana här spikar som han ser på sin mottagare, som, där en spik är en radar från ett flygplan. Massor av transportflygplan som flyger mot Tjeckoslovakien. Vad är detta? Ja, han kan ju inte göra någonting annat än att rapportera det. När det kalla kriget gick mot sitt slut hade Sverige byggt upp en högt kvalificerad signalspaningsorganisation som stod på toppen av sin förmåga. FRA lyssnade nu från flygplan, fartyg och hemliga avlyssningsstationer från Trelleborg i söder till Hortlax i Norrbotten. Ja, här har vi druckit en kopp kaffe någon gång då. Sista gången man jobbade övertid här i Hortlax var när atomubåten Kursk gick till botten. FRAs spanare kunde följa hur ryska ishavsflottan kämpade för att rädda de 118 männen ombord. Men Kurskatastrofen var en isolerad händelse för spanarna här. Intresset för rysk militär var inte längre som under kalla kriget. Hände det grejer då som jag då som
jag som arbetar här inne tyckte var intressant. Då fanns alltid någon som tog hand om det och tittade på och kom tillbaka och ja, fortsatte med det här och gör någonting åt det här. Men på slutet tycker jag då var man inte intresserad av vad vi gjorde egentligen. Man stoppar in alltid ett svart hål mer eller mindre. För drygt ett år sedan lämnade den sista FRA-anställde bygget som kostat över 30 miljoner. Atombombsäkert och självförsörjande på el och vatten. Idag har det gjorts om till något som utan tvekan är världens säkraste vandrarhem. Ett kvarglömt sjökort över vattnen utanför flottbasen vid Murmansk vittnar om vart blickarna var riktade. Samtidigt som Hortlax och andra stationer övergavs växte antalet paraboler snabbt här på västkustanläggningen. Allt i största hemlighet. Och FRA är en sluten värld med en extrem hemlighetskultur. De är idag 700 personer och gör av med 500 miljoner kronor om året. Lika mycket som Säpo. Det är drygt 10 år sedan den gamla fienden försvann. Men FRA lever vidare. Idag ska de jaga spår efter terrorism och andra så kallade nya hot. Jag tycker att det står väl uppenbart för alla en var vad till exempel terroristhotet innebär efter den 11 september. Och vi ska inte tro att vårt land kan aldrig drabbas av den typen av händelser. Vi får inte vara så naiva, tror jag. Ingvar Åkesson är sedan många år spindeln i nätet när det gäller försvar och underrättelsetjänst i Sverige. Så sent som i våras var han med och utredde framtiden för FRA, där han nu ett halvår senare är chef. FRA är inte som andra statliga verk. Det finns ingen styrelse. Det är Ingvar Åkesson som ensam bestämmer. Och nu är det spaning mot civila kommunikationer som gäller. Samma kommunikationer som du och jag och alla andra använder. Telefon, fax och inte minst internet. Den här nya inriktningen, innebär den då alltså att ni avlyssnar oss alla? Nej, det tycker jag är helt oerhörd överdrift. Vi är ju mycket och har alltid varit väldigt angelägna om att värna den personliga integriteten. Läser ni vanliga svenskars mejl? Ja, alltså, jag kan inte gå närmare in på detaljerna, men svenska folket kan känna sig tryggt. Vi spanar på internationell trafik. Vi är intresserade av den här typen av företeelser som utgör ett hot mot oss och mot andra länder i vår närhet och i Europa. Var gränsen går, vems mejl de smygläser, det vet bara FRA själva. Men hur de gör är lätt att visa. Professor Sven Tavelin har riggat upp en avlyssningsstation på sitt arbetsrum på Chalmers tekniska högskola. Med den lilla datorn till vänster avlyssnar han den stora till höger. Principen är densamma oavsett om det är kabel eller satellit som avlyssnas. Men här dyker det upp någonting. Det står välkommen till instruktionen för datorteknik. Och det som står där, det är precis det som dyker upp på skärmen här i mitten. Välkommen till instruktionen för datorteknik. Och nu skulle den maskinen kunna fånga precis allting som datorn gör. Ja, visst. Allt som går över nätverket. Så om den datoranvändaren tar emot ett vanligt mejl så kan tjuvlyssnaren här kan alltså läsa innehållet i mejlet? Ja, visst. Det som professorn just gjorde på sitt skrivbord är samma sak som FRA gör här, fast i oerhört mycket större skala. Efter reklamen ska vi avslöja hur FRAs avlyssning går till och granska om den verkligen håller sig inom lagens råmärken alldeles strax. Välkomna tillbaka till Kalla fakta som ikväll granskar Sveriges hemligaste spionorganisation, Försvarets radioanstalt. Idag när den gamla fienden i öster, Sovjetunionen och Warszawapakten, har säckat ihop så riktar FRA blickarna mot det som numera, efter den 11 september, kallas de nya hoten. Nu vill man ha utökade befogenheter att avlyssna civila mål, det vill säga samma kablar som du och jag använder när vi lyfter telefonluren eller skickar ett mejl.
Bullret från en kylanläggning hörs ständigt vid FRAs västkuststation. Den kyler de datorer som sorterar i de enorma flöden av e-post och telefonsamtal som passerar här. Det datorerna väljer ut skickas automatiskt till högkvarteret utanför Stockholm. Det är först där någon människa granskar det som systemen valt ut. Datorerna har gjort urvalet med förutbestämda sökord. Förekommer ordet bomb lägger vi på 1 poäng. Förekommer ordet dynamit lägger vi på 2 poäng. Förekommer ordet amerikanska ambassaden lägger vi på 5 poäng. Och sen når det över, ja, säg 30 poäng, så får det här gå till manuell granskning eller något annat. Det här kan vara relevant eller intressant. Men det kan ju naturligtvis fånga upp vem som helst som relaterar hur terrorister brukar göra, som inte alls tänker vara terrorist. Och det kan ju ingen raffinerad metod avgöra vad målsättningen med utbytet var. Det måste ju ske manuellt. Och då får vi ju naturligtvis läget att det finns människor som har sett exempelvis min datorpost som inte jag alls avsåg att de skulle se. Sedan 1995 gäller Europakonventionen som svensk lag. En var har rätt till skydd för sitt privat- och familjeliv, sitt hem och sin korrespondens. Jag har den uppfattningen att den utgör inget hinder idag för vår verksamhet. Tyvärr så är det ju så att säkerhetsunderrättelseorganisationer har ju inte alltid, om man tittar på internationella historiska erfarenhet, sett det med lagstiftning som något speciellt hinder. Jan Flyghed är expert på gråzonen mellan brottsbekämpning och de mänskliga rättigheterna. Den gråzon där FRA rör sig. Lagen är en sak, men verkligheten en annan. Ett av problemen med hemlighetskulturen är att vi inte vet hur FRA tolkar lagen. Det vi vet är att FRA har friare händer än sina kollegor i USA. Där finns stränga regler mot avlyssning av de egna medborgarna. Det finns inte i Sverige. I USA är reglerna offentliga. FRAs interna regler är hemligstämplade. Svenskarna kan känna sig fullt trygga. Det finns en oerhörd medvetenhet om de integritetsproblem som alltid kan dyka upp i en verksamhet av detta slag hos FRA. Men FRA kan mycket snart tvingas ta sig ur sin juridiska gråzon. Flera domar i Europadomstolen slår fast att för att stater ska få avlyssna krävs klara regler för vad de får lyssna på och varför. Vad de får göra med informationen och vem som får ta del av den. Man kan tänka sig i en framtid att utvecklingen har gått så långt att den typ av verksamhet som min myndighet bedriver måste bli reglerad på ett mer tydligt sätt. Idag avlyssnar FRA internationella telekommunikationer och begränsar sig inte bara till utländska medborgares trafik utan även svenskars trafik. Mm. Det här gör de utan domstolsbeslut eller liknande. Vad säger du om det? Ja, det är ju inte förenligt med de bestämmelser som gäller för varje avlyssning. Om det sen finns några hemliga direktiv som ger FRA möjligheter i detta, det vet vi ju ingenting om. För vi har ju inte fullt insyn i de regleringsbrev, de hemliga delarna av det, som styr FRAs verksamhet. Och det är också ett problem. Vem som får ta del av FRAs upplysningar är ingen enkel fråga. Eftersom de rutinmässigt byter information med utländska underrättelsetjänster i jakten på gemensamma fiender. Det gör vi självfallet. Och det är där som när man lägger det gemensamma pusslet, eller när man lägger pusslet gemensamt, som man kan vinna den här typen av framgång. Ett sånt där samarbete, det ska inte ske enbart för samarbetets skull. Det ska alltid finnas ett svenskt intresse i sammanhanget. De arbetade ju mera som en del av en global koncern. Va? Inom en global koncern finns det ju en arbetsfördelning. Björn Eklind, före detta underrättelseofficer. 1984 blev han befälhavare på signalspaningsfartyget Orion. Han fick då en unik inblick i hur FRA arbetade. Och han menar att samarbetet med USA ofta var viktigare än svenska intressen. Ett exempel. Sovjets försvar mot USAs kärnvapenbestyckade kryssningsmissiler. Det prioriterade FRA.
man behöver inte vara expert, va? Om det är så att det är ganska lugnt och så plötsligt så kommer en signal och så ställer sig den som skriker plötsligt, den som sitter vid burken, SA10! Och då kommer 7 man springande från olika håll och börjar slänga sig över varsin apparat och jobbar. Och detta händer 4 gånger om dagen. Ja, då är det ingen tvekan om var prioriteten ligger, eller hur? Vad är en SA10? Det var huvudbeståndsdelen i det sovjetiska försvaret mot kryssningsmissiler. Ja, jag undrar om befälhavaren, fartygschefen, har riktigt klart för sig vad man egentligen spanar på. Det ligger nog utanför hans kompetens att avgöra. Eklinds kritik mot spaningens inriktning ledde snart till konflikt mellan honom och FRA. Och så småningom till att han förflyttades från Orion. Nu är allt det där historia. Det kalla kriget är slut och sådär. Men koncernkänslan finns ju kvar. Nu är fienderna inte de sovjetiska missilerna längre, utan nu är det ju kriget mot terrorismen förstås. Trots alla hemligstämplar så läcker det ibland ur den internationella underrättelsekoncernen. En kvinnlig anställd på FRAs systerorganisation GCHQ här i Cheltenham fick veta saker som hon inte kunde hålla tyst om. She was absolutely shocked by what was happening. And she thought that the public had a right to know what was being done and what would have been done in our name, in the name of the British. Hon avslöjade i våras att britterna på USA:s uppdrag avlyssnat medlemmar i FN:s säkerhetsråd. Detta inför omröstningen om Irakkriget. Det gällde om Hans Blix och hans vapeninspektörer skulle få fortsätta sitt arbete i Irak eller om FN skulle säga ja till kriget som USA och Storbritannien ville. Jag tycker det är olustigt. Jag tycker det är olustigt. Att här sitter man och förhandlar mellan stater och representerar sina regeringar. Och att veta eller misstänka att andra parten på andra sidan bordet kan ha sett eller hört vad jag har sagt till någon annan, hur jag övervägde saken. Det tycker jag är unfair. Det är olustigt. Deltar FRA i den här typen av samarbete? Jag kan inte närmare gå in på hur vårt samarbete närmare gestaltar sig. Och det beror inte, mitt svar beror inte på att vi på något sätt skulle syssla med den där typen av verksamhet. Men det är helt enkelt principiellt så att vi talar aldrig om hur vårt samarbete närmare gestaltar sig med andra länder. Den 28-åriga kvinnan i Cheltenham har nu väntat i 8 månader på besked om hon ska åtalas för sekretessbrott. Many people are saying that what she should argue is that what was being asked of the British was illegal. Ja, som jurist så skulle jag vilja säga att det är otillåtet. Att ambassader också och FN, de ska ha sin trafik ostörd. Så att det går inte att försvara, så vitt jag kan se. Det här är en svensk medborgare som tar ut pengar från bankomaten. En självklar sak. Men för Abdirizak Aden var bankomaten stängd i 10 månader. Jag kunde inte ta ut pengar. Jag studerade i företagsekonomi på Uppsala universitet. Mina studiemedel stängda på en gång. Jag kunde inte heller arbeta. Jag kunde inte heller försörja min familj. Abdirizak Aden terroriststämplades av USA för att han var sekreterare i en somalisk organisation som USA påstod hade kopplingar till Osama bin Laden. Hans tillgångar frystes och han fick reseförbud utan rättegång, utan att få veta varför han anklagades. Jag skulle aldrig räkna med att jag lever i Sverige sen du blir dömd på det här sättet. Då är det frågan om, finns det demokrati? Finns det rättvisa? Är alla människor samma värde? Efter 10 månader släppte USA misstankarna utan förklaring. Vi vet inte om försvarets radioanstalt lämnat ut uppgifter till USA om honom. Men han var utan tvekan en bit i just det stora pussel som underrättelsetjänster i olika länder lägger tillsammans. Ett pussel där även FRA bidrar. Men en oerhört viktig fråga här för de svenska medborgarna, det är ju huruvida FRA kan tänkas lämna ut information till utländska partners om svenska medborgares internationella trafik. Vad svarar du dem på den frågan? Jag säger som jag har gjort hela tiden att jag kan inte gå in närmare på detaljerna.
kring vår operativa verksamhet. Det tror jag de flesta människor förstår. Även de svenska medborgarna, i det här fallet med somaliskt ursprung? Jag tror även de förstår att jag inte kan sitta i tv och gå in på hur vi bedriver vår operativa verksamhet. Jag är lite rädd för att de här trålarna som kastas ut över hela världen, att de kan vara för finmaskiga. Och att man fångar där med en massa små oskyldiga fiskar. Därför att man är så angelägen om att inte missa någon. Utvecklingen håller på att springa ifrån FRA. Parabolerna fångar allt mindre av trafiken som nu till 90% går i kablar. Där får FRA inte lyssna idag. Men nya lagar är på väg som ska ge FRA rätt att lyssna oavsett hur signalerna skickas. Ni kommer att ha möjligheten att avlyssna all telekommunikation in och ut ur Sverige. Vad är det som säger att detta inte blir ett storebrorssamhälle? Vi får väl se till att ha regler som hindrar det. Vi ska inte ha något storebrorssamhälle. Det handlar inte om att lyssna på någonting annat egentligen än det vi redan spanar på idag. Ska man införa det här, för det vill jag säga är en massiv avlyssning av svenska samhället, om man ska tillåta det överhuvudtaget, då måste det vara med metoder där man stärker integritetsfrågan, där vi har kontroller som där regelverket finns och att det finns kontroller att de verkligen uppfyller regelverket och där kontrollanterna i sig kontrolleras. Men vem kontrollerar FRA? Försvarets underrättelsenämnd. Nämndens ordförande Anders Björk vill inte låta sig intervjuas, men han säger att integritetsfrågorna inte är nämndens uppgift att granska. Där är ju ordförande Anders Björk väldigt tydlig. De studerar inte integritetsproblemen med FRAs verksamhet. Nej, men de studerar, de vet ju vad vi gör och blir informerade om det. Jag kan inte svara på annat sätt än... Du frågar mig vem granskar FRAs verksamhet och då nämner jag Försvarets underrättelsenämnd. Nämnden granskar inga enskilda personärenden eller kollar vem som har avlyssnats. De får information om hur spaningen går till och informationen får de av de som ska granskas, FRA. Och där är det en enda man som har sista ordet. Hela systemet bygger på att vi ska lita på dig egentligen. Ja, på mig och mina medarbetare på den myndighet som granskar min verksamhet, Försvarets underrättelsenämnd, och vårt politiska system som vi har som uppdragsgivare. Och om det är så, som man säger från många håll, att dessa hotbilder är så självklara och organisationernas verksamhet är så självklart effektiva, varför inte presentera det då för det? Så kan alla griniga skeptiker gå hem och bara lägga ner verksamheten. Det är bara det man kräver av den här typen av integritetskränkande verksamhet. Att få någon tillstymmelse till belägg för att det finns en legitimitet för det, verksamheten. Och det får man väldigt sällan. Jag är inte emot FRA, jag är inte emot de här avlyssningen generellt sett. Men man skulle vilja se någon sorts klok avvägning ändå som gör att vi tycker att vi normala människor går vårt vardagliga liv. Att man inte varje ögonblick ska känna att man är utsatt för det här. I regeringskansliet filar man just nu på hur man ska kunna ge FRA ökade befogenheter. Nu ska vi visa en helt annan aspekt på